Då beror på. Det var helt löst du pluggade ut. Nej. Det är okej. För att vi har ju i praktiken redan ett blockkort. Nej, det kan inte ändras. Det var ett klöver två. Det där. Ja, men sluta vara en här. Det var jobbigare. That's a good kid. Sam, come on, you can walk. Sam, really? Sam. Come on, you can do it. Your legs work. Yeah.